Ronja, wow. How many years have you been doing this? Like 4 years? Nej. On and off. Fyra år? Oh my god. Are you kidding me? Girl, you are so stark I kroppen, jag måste säga. Det var so refreshing to see a woman that came out and was so aggressive with... Vad heter det? The aerial silks? Gardin. Yeah, gardin. Aerial silks. Det är min köksgardin. Yeah. Du har stora fönster i köket, måste man ju säga. Ja, ja. Bianca, what do you think? Jag tyckte det här var ascoolt. Mm. Ja. Jag är inte så imponerad av showen helt enkelt. Jag tycker du verkar en bra tjej, men du ska komma tillbaka en annan gång med en riktig show. Då är det. Så jag säger nej. Vad är en riktig show? Ja, det får du gå hem och lista ut, för det måste göra när man går upp på en scenen. Du är duktig. Okej. Du går in på scenen och visar att du kan saker, och det är imponerande i sig. Men jag hade skickat hem dig igen och gett en bakläxa och sagt att du kommer tillbaka med en riktig show. För mig var det inte en riktig show. Min tur. Jag tyckte det här var helt tvärtom perfekt. Jag tycker det var jätteimponerande. Du tänkte på allting. Och jag är väldigt underhållen. Och det är därför jag är här. Så jag säger ja till dig. Jag tror att I think you have it in you. So I'm waiting to see what you do next time. Jag säger ja. Ja, det betyder ju alltså att vi har... Två ja va och ett nej. Det är precis, so it's your call. Mm. Då, vi kan inte hålla på att säga ja till absoluta ting som går upp här atletiskt. Nej, det kan inte absolut inte göra. Ett tungt vägande skäl är att du står där och säger mot prästen. Jag säger ja! Ja, säger jag ja! There we go! Tack för att du kom hit vidare. Tack så mycket!